Stor seger mot Gävle i första matchen av Svenska Cupen. Berätta lite. Nej, men lite trög start från oss tycker jag. Vi kommer ut och slarvar mycket med boll och tappar mycket boll på mittplan och sånt där. Och låter dem kontra på oss, och det är väldigt, väldigt hafsigt spel. Men sen andra och tredje perioden så höjer vi upp bolltempot lite och kvaliteten och bjuder inte på någonting. Och då rinner det iväg. Så att, nej, men stabil match. Känns som ni börjar hitta varandra bättre och bättre i första linjen. Ja, vi fick lite utdelning idag. Jag tycker att förra matchen mot Classic hemma var lite bättre också. Vi hade lite strul mot dem borta, så att, nej, men det känns som att vi har någonting på gång. Du är bland annat Filip Larminger där. Hur har Storvretans nyförvärv skött sig så här långt? Nej, men jag tycker väl att alla har skött sig ganska bra än så länge. Som sagt, det är speciellt att komma in i ett nytt lag och speciellt i ett nytt lag när vi ska tävla så pass tidigt på säsongen som vi har gjort mot Classic. Så att, nej, men förvånansvärt bra tycker jag. Men sen vet jag också att de har fler nivåer i sig, så att, jag vet att de kommer växla upp. Och för egen del nyligen landslagsdebut, berätta lite. Ja, det var kul. Jag åkte iväg på Finnkampen där och det var mina första matcher i landslaget. Så att, det var lärorikt och väldigt roligt. Så förhoppningsvis så blir det några matcher mer i den där blågula tröjan. Snart då, returmöte Gävle i Arena. Tankar där? Ja, men det är väl bara dem. Två dagar så är det match igen. Så att, det är bara dem. Äta bra, sova bra. Så är det en ny match på söndag. Och förhoppningsvis så kommer vi ut lite bättre än vad vi gjorde idag. Så ska det kunna gå vägen. Vad tror du avgör där? Ja, men våran bredd tycker jag. Alltså, Gävle har några skickliga spelare och de är bra på att kontra och sådär. Men de har inte alls den bredden som vi har. Så kommer vi ut och gör det jobbet vi ska göra, så finns det ingen chans att de rår på oss.